i fitness tar alltid tatt seg om han er kvalitet, stå Jorunn Larsen Mørskøre som vinnare, og kjem onnån, endte vann Robin Jönsson, FM og i fitness. Utsettet varsne sæler av hodet for Jönn og spenter lottakere til FM i fitness, som er kvalitet av Ørlund sin var avgrønt. Fyre røsingene er tatt om nettopp lottakere, har vi drikkvært, og vengingen opp til kapisene har vi seks i ved flere manager. Fjärde lämmar börjar jag samma vid Ola. Jag har haft Ola Andresen som min vänjare. Han har ryssat Jostmar och Stålamar tostig ut. Så fjärde lämmar inte träna foton av massan, 120%. Jag har lärt oss, jag vill bara bli efter 12 veckor. Jag börjar efter röjna med oss. Så nu är det bara dåligt att ha träffri höjd, men man kan äta det som man vill. Tar tjej männer och träffri höjd kvinnor ska du kappas med trimon. Gröjnån! Trimon, gröjnån! Fäst utkön, kan du ta henne på sera till utan en barndomar någon så kommer du Danmark i kappens namn. Om du kappen gin där stisses kappen gin har uppdrava med att lyfta sin egna väg så ofta som möjligt. Och trea kappen gin där räcker kappen gin har upphalt med att låta gärna skulle stanna som är grön. Sjöna blev oss lina för att en kappen gnom där samman. Chakvin non är Jörgen som skör in mot sig för jag måste rent. Hon vann kappingsna framför vinnaren från Fjörn och Nino Tegede. Ja, det är otroligt. Det är inte det som jag har vant dig. Det är bra att jag gör min bästa och det är ordentligt gott. Man ska ha en gott bärplats. Så jag hade er oundhantligt att ta in som man livs av i. Man ska klä sig där om träning. Och det är rätt mycket möjligt att bara höjra på ästa träna och jag träna hattar eller jag gör hattar och försälj sådana. Och passera mig vid arbetsplåsarna. Här har vi en läggbandsätt och här är det också en fältlägg. Här är det jag har lust att ha med. Och här kanske är det inte en trött där man är alltid som jag snackar om och sådana. Men här man ser att jag finns ju läggbar uppfattning också på att ta in hela stolarna och röstmar och ser att jag skulle ha arbetat. Kommer arbetet så att jag tidigare en extra hånd och sådana. Så det är viktigast att man får en gå i oss. Här var spinnaren från Fjör, Robin Jönsson, en del tre plåser i första kappens nedplåsering. Så var det så mycket väl inom Baldrönnen att han sammanlagt att förstås och vinnar i allt fitness. Så ish, så han blir rädda för att vinna, men det som är mest glad för det är att det klarar min äggväsen i fjörden. Därför det handlar om för mig, att det får bäst om mig själv. Så jag går så väl nöjt. Ja, och kan du säga för bäst av det? Jag tror att jag har dips i fjör, och jag har gjort mycket fjör igen. Jag hade själv att 100% känna att de sämre länge blir av i fjör. Så det räcker med att jag får bäst om jag tänker på det sen. Så jag får bäst om jag sitter alltid mest i dips. Så mest i Sörensjön, så mitt styr räcker på. Så mycket frågan, det var vi kan vara.